sen, men det var posten. Och så fan, alltså han, jag tror han hade knackat först, men sen så rycker han i handtaget. Och alltså jag ser, och så går jag mot dörren och öppnar, och han bara står där såhär. Alltså jag bara, ursäkta. Då var dörren låst, men alltså jag bara, fan gör man så? Alltså det tycker jag låter, det är jättekonstigt. Han har ju varit med om något sånt, jag bara,